Hejsan, hejsan. Här har vi Nilla bäddsoffa från svenska Göringemöbler. Den har Bonnell-resor i båda bäddarna så att ni har en resor så att den går faktiskt att använda varje natt. Det är den enklaste formen av resorsystem, men det är fortfarande en soffa som går att sova i varje natt om man vill. Så den är ett ganska bra budgetalternativ om du vill ha en soffa att sova i, till exempel till sommarstugan eller så, där du är många veckor på raken på sommaren. Den rullar du ut under bädden på detta viset så. Och fäller ut benen. Så. Väldigt enkelt. Så. Fäller upp den. Skjuter in till soffan. Så. Så du kan antingen ha den ihop med soffan så du har en gemensam bädd på 160 cm. Eller du kan ställa dem separat. Så att du har två separata bäddar var du vill. Och sen har du den andra bädden lätt och smidigt här i ryggen på soffan. Och här kan du också rulla in sängkläderna i ryggen på soffan så att du bara knäpper upp de här två spännena så. Så rullar man ut bäddarna så där kan du som sagt rulla in kuddar och täcken och hela kittet i ryggen på soffan. Här rullar man ut den här och där är en bäddarna. Så har ni två bra resorbäddar att sova i.